Det är ju alltid bra att ha vassa knivar. Då finns ju en sån här, ett brynstål kallas det. Men om man har en ovass kniv från början, då måste man skicka den på grundslipning. På att någon som slipar upp den riktigt, att den blir skärpt från början. Så att det är ingenting som man kan ha en jätteovass kniv och få den vass på det här. Mm, det går okay. Inte. Det här är mera hjälpmedel för att få upp lite skärpa i den. Ja. Jag drar ju den emot mig. Ja. Jag går ganska den här vinkeln. När man gör sina knivar så hittar du ju din egen vinkel. Ja. Men problemet är att om jag sen kommer och drar din kniv på den här, så har jag en annan vinkel på den. Ja. Och då kan den bli ovass. Så det här är någonting som är roligt, men man bör träna på det för att få den rätta skärpan. Ja.